Klint försöker att vända på denna steken. Men där har vi årets första finalist, herrar 640 kilo. Ulla Ryd går till final i herrarna 640 kilo. Helt får kämpa om bronspengen. På bana 4 har vi då drag nummer 2 i andra semifinalen. Vi har Valby i grönt som leder semifinalen med 1-0. Stenungsund då piskade att vinna för att få till ståndet. Stenhårt tryck i linan. Stenungsund tvingade att vinna för att få till stånd ett huvudmål. Men det är Valby som sätter press på Stenungsund. De är inte intresserade av att dra ett drag till. De vill vara fräscha till en eventuell final. De ökar pressen. Tvingar Stenungsund till försvar. Valby i grön som ligger ut och trycker på. Stenungsund i svart som försvarar sig. Och där har vi andra finalisten för dagen färdig.